Där ska vi spela in en film. God morgon. Välkomna till familjen Kaos. Här har vi lille Zack. Ska du säga hej? Kan inte säga hej. Så har vi lilla... Ska vi se hur man vänder på den här. Hur vänder man på den här? Hur går det? Lisa, vad gör du? Ritar. Vad sa du? Ritar. Vad ritar du? Blommor. Mm-mm. Ska du ge det till någon eller? Farmor och farfar. Och vi ska åka dit snart. Vi ska bara vänta på de andra. De andra krutskallarna. Ja, så de vaknar. Så vi får... Vi kan packa in i bilen och åka till Småland. En dag. Ja. Det var länge sedan vi var där nu. De har bara varit hos oss. Ja. Ja, de var här och fick corona av oss, ja. Stackarna. Mm. Ja. Vad säger du? Säg, titta. Så har du fått en sån fin... IFK-tröja. Oj, nej. Ser du? Nej. Åh, oh, vad fin. Så. Du biter på den så fin. Jättefin. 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 Och julklapp, din julkalender, har du öppnat idag va? Mm. Ja? Inte chokladkalender. Inte chokladkalender? Nej. Men den får vi öppna sen. Mm. Ja. Det blir bra va? Mm. Men det är sagt, vad är det? Vad är din tutta då? Ska vi hämta tutta? Eller ska vi titta på bollarna? Ja? Har du någon boll här? Nej, bollen är borta. Den kan ni öppna, Lisa. Lisa, nu titta här, den här kalendern, titta, säkert när de är med, titta, oh. Så blir det går. Hallå, vi ska öppna den. Hallå, en kalender som man ju blir glad av. Oj, ska du leka den? Och så ska du uppmana lite. Ja. Så ja. Och så. Oj, vad var det för bok det? Ska jag läsa vad det står? Det står, du är inte klok. Du är absolut inte klok. Absolut med P. Ja. Se där, ja. Har vi en bok vi kan läsa sen? Oj. Ja, ska vi säga hej då till dem här nu så länge då? Hej då. Vi ses sen. Ja, då har stortjejen vaknat här också. Ja. Ja. Ska du presentera dig? Ja, jag heter Kjellis och är 9 år. 9 år? Mhm. Vilken klass går du då? 3. Men nu äntligen är jullov. Ja. Det har du längtat efter det. Ja. Ja. Vad ska du göra på jullovet då? Åka till farmor och farfar. Ja, idag ja. Ja. Men Mia, vad ska du göra med? Jag vet inte. Fira julafton ska du göra och ja. Vi tar det lugnt. Okej. Var hemma mest. Ja, och sen efter jullovet så ska jag börja på skolan. Ja, på skolan igen ja. Ja, just det, du ska byta avdelning och grejer. Det blir skoj då. Nej, jag ska börja på skolan. Nej, du börjar i skolan nu. Nej, det i sommar. Kommer, det kommer efter skolan. Men jag kommer gå i den avdelningen vid skolan. Ja. Ja, det kommer bli kanon, tror jag. Så är det. Att jag inte går... Jag ska bara vara på skolavdelningen. Mm. Ja, men då fattar vi nog. Det tror jag. Ja, vad önskar du då? Att corona försvinner och verkar titta på matcherna. Gör du det? Uh-huh. Corona, ja. Ja, corona är jobbigt. Och man kan träffa folk som vanligt. Och, uh-huh. Ja. Nu är det bara allt så konstigt. Uh-huh. Ja, det har ju varit länge nu i sig. Men vad önskar du dig för julklappar då? Om man säger så. Loll! Den ska jag. Du kan få svara på den frågan sen också. Ja. Jag önskar mig...
En iPad-penna. En vad? iPad-penna? Jo, men så istället för fingrarna. Ja, men det är ju en sån som funkar ju 2 dagar. Typ. Nej, men man kan köpa en sån som inte är någon el på. Ja, okej. Okay. Ja. Mera? Och sen så önskar jag mig kläder. Ja. Och jag önskar mig... gosedjur. Ja, men det har du ju. Ja, det har du så rätt och blöv ju. Du har alltid önskat det där. Ja. Men du börjar bli för stor för det, eller? Mm-hmm. Eller? Nej. Det blir jag inte alls. Du, Lisa? Ja. Vad önskar du då? En LOL. Barbie. Barbie-LOL? Ja, och Lego. Lego? Men vänta lite. Är det ingen som önskar sig en bilbana? Nej. Ja, Zack. Ja, Zack önskar sig en eltandborste. Ja, det gör han, för det älskar han. Sitter och pillar. Önskar jag mig. Ja, vi kan ta fram den och titta på den. Ja, hämtar du din. Så ser jag vad det står här då. Ska du visa den? Håll upp den då. Så står det. Det står LOL. Barbiehuset. Gosedjur, en ny säng önskar du dig? Mm. Påslakan? Mm. Här är mamma som har sagt det, eller? Nej, det var hon som får det själv. Och så Lego, Elsa och... Vad står det? Bratz? Men det är ett Bratz? Slags... typ en slags Barbie som har större huvud och större arm. Och läppar. Och läppar, okej. Okay. Läppar, de är tjocka läppar. Skulle jag säga allt jag önskar mig? Ja. iPad-penna, iPad-skal, snö, lösnaglar. Jag ska också snö, pappa. Du glömde snö. Ja, snö. Hamsterleksaker, kläder, LOL, varför spavetel, hörlurar, tv, LED-lampor. LED-lampor? Jo, men sådana här som man lägger över. Jaha, sådana jullampor typ. Nej, inte sängen. Som man har ute på... så har man som en kontroll och så man trycker vilken färg man vill ha. Jaha, diskorum då man då? Ja, det vill jag ha. Ja, okej. Okay. Jag tror inte du får så mycket av det här faktiskt. Jo, nej, det vill inte. Jag. Det tror jag verkligen. Sen glömde jag gosser också. Ja. Men du börjar bli för gammal för det. Nej. Jo. Nej, jag gör inte alls. Längtar du inte som jag efter julmaten? Nej. Ja, det gör jag. Ja. Vad önskar du dig julklapp? Jag önskar mig ett paddelrack är den där önskar mig. Va? Ja. Måste önska dig mer? Ja, men jag har ju typ inte önskat mig någonting på, jag vet inte hur många år. Och så nu när jag äntligen kom på någonting jag vill ha. Mm-hmm. Så har jag ju faktiskt önskat mig ett paddelrack. Mm. Sen, ja, får jag se om jag får det eller inte. Ja. Man kan ju hoppas. Vet du om jag får det? Ja. Får jag det? Du får inte säga. Mm. Synd. Synd. Men julmaten då? Vilken är favoriten i köttbullarna? Köttbullar och prinskorvarna. Ja. Och potatisgratängen. Ja, den är ju bra. Fast vi fuskar ju med den där. Vi gör ju skinka igen. Pappa. Det ska ju egentligen... Finns det olivor som pappa? Jag vill inte ha mig. Va? Nej, jag vill hjälpa mamma ut i köket. Ja, går du att hjälpa mamma ut i köket? Nej, men... Ja, men det ska vara en chovis egentligen. Det ska vara fisk egentligen. Jag tänker. Jag gillar en sill. Nej, jag vet. Jag äter också hellre den faktiskt. Och så vill jag ha... Vad vill jag ha med? Ja, prinskorv med stark senap. Älskar senap. Jo, älskar senap. Senap är inte gott. Jo, grymt gott. Ja, Kjellis, är vi runda av här eller? Är det något mer du vill säga? Nej.